32 21. Pastor bredvid sina barn, Philip och Louise. Philip är 140 meter lång. Hur långa är Louise och Per? Det är den som vi skulle leta efter. Kom ihåg att vi har den här då, 1,40 meter. Vi ska leta efter Louise. Om vi tänker bara för Louise och Philip då, så har vi Louise. Dividerat med 1,40. Jag ska använda transversalsatsen. Och sen har vi 1 meter dividerat med 1 meter. Det funkar inte. Aj. Ska väl ändra det. Det är bättre kanske så här. Louise. Dividerat med. Ah, det kan jag inte använda transversalsatsen. Därför att Louise. Det här är Philip. Ja. Precis. Så Louise dividerat med Philip. 1,40. Det är topptriangelsatsen jag ska använda. Och sen Louise igen då. 1 meter. Dividerat med. Ja, från den här då. Från den här till där. Så har vi 2,0. Så att Louise blir, om vi multiplicerar 1,40 båda led. 1,40 båda led. Så har vi Louise längd är 1,40 dividerat med 2. 1,40 dividerat med 2,0. meter. Eller 70 centimeter. Vad hände med Per då? Alltså, Per dividerat med Philip då. Philip är 1,40. Är lika med. Per igen då, det blir 3 meter. Hela den här, jag kan ta en annan penna kanske. Hela den där är Per. Och sen, den nästa blir det Philip då. Här är Per, dividerat med 1,40, den här. Är lika med 3,0, och så hela Per. Och till Philip. Det mindre. Så tar jag en antenn. Vad blir det? 2,0. Så har vi P. Om vi multiplicerar båda med 1,40. 1,40 multiplicerar vi. Så har vi 1,5 gånger 1,40. Det blir 1. Så 1,4 gånger 3. Dividerar med 2,1. Oj, vilken lång pappa är han. Meter.